Anna Rickert, du är expert på hållbar mat på WWF. Mm. Vad innebär det? Ja, det innebär att jag får jobba med mat för att vi ska hålla oss inom ramen för en planet. Det är det handlar om hos oss. Vi måste jobba med biologisk mångfald och att komma ner från 4,2 planeter till den planeten. 4,2, det är den svenska förbrukningen vi pratar om då. Ja, just det. Ja. Idag så har du suttit med i den här gruppen som har pratat om proteinskiftet. Vad har du fått ut av det? Det var jätteintressant, för det handlar om att vi måste hantera vår svenska köttkonsumtion och äta mindre men bättre kött. Då hade vi en rätt stor grupp som satt och bollade upp många idéer på hur vi kan åstadkomma det här proteinskiftet. Och det var initiativ hit, forskning där, definition av hållbart kött. Så att, väldigt mycket spännande idéer. Vilka var med i gruppen? Alltså inte namnen, kunde du särskilja olika yrken? Ja. Det var så roligt, för vi hade stora företag, bönder, kockar, måltidsleverantörer och miljöorganisationer och pensionärer. Men någon klagade här över att handeln inte var med. Det var väl Kristina Möller som sa det. Det kan man ju verkligen sakna, eller hur? Så är det. Ja. De är väldigt viktiga aktörer i hela. Vi får se till att de kommer med nästa år. Mm. Ja, så du är nöjd med dem så här långt? Ja, det är så här att jag tror ju att det allra viktigaste nu är att vi får till verkstad och handling. Mm. För att vi såg ju att köttkonsumtionssiffran som kom för några veckor sedan, den visade att köttkonsumtionen fortsätter att öka. Och då är vi alla som är här är så medvetna om att proteinskiftet måste ske. Men vi ser det inte ske i praktiken. Så nu behöver alla gå hem och göra verkstad. Mm. Och det handlar ju inte helt om att ta bort kött, eller hur? Utan det handlar om att äta bredare. Oh nej, vi behöver betande djur i landskapet. Så att det handlar om mindre men bättre kött. Mm. Bra, då fick vi det sagt också. Tack så hemskt mycket, Anna.